Kundinbetalningarna gör man på kundrisk kontra kundinbetalningar. Det är viktigt att rätt datum anges eftersom det är detta datum som ligger till grund för ränteberäkning. Om kunden inte har angivit kundnummer så kan man söka rätt på detta. Sök först kund, tryck på F4 eller klicka på sökknappen. Och så väljer vi kund och klickar i fakturafältet och tryck på F4. Då får man upp de fakturorna som gäller just denna kunden. Här har kunden dragit av 10 kronor. Detta godkänner vi och slutbetalningen i kryssat vilket innebär att det skrivs bort på bokföringsunderlaget. Räntefaktura bestämmer på kundnivå om den här kunden ska ha och man kan sätta vid vilket belopp som det ska gå in. Sen ska man skriva ut ett bokföringsunderlag där man har sparat och matat in alla inbetalningar. Det gör man på kundriskontramenyn Utskrifter Bokföringsunderlag. Detta bokförs manuellt